övertidssegrar i samtliga möten de här emellan. Vi får väl se om vi har något liknande idag. Tabellplacering och tidigare möten talar ju absolut för det i alla fall. Det är Modo som vinner matchens första tekning och ni ska... Tuffa dueller här ute vid sargen. Kan ge läge här för Brynäs att få en drömstart på matchen, och det blir det också. Mera Brynäs här, inlett matchen aggressivt, hemmalaget. Kan komma ett avslut här, får ingen riktigt skjuts i skottet till det första läget, till det andra läget då. Vart är pucken här? Den är i mål. Hallin. Ja, här kan det finnas ett bra läge. Finns mycket yta här att skjuta på och pucken sitter i mål också. Kvar i 5-4 spel. För Brynäs. Ja, det här är ett bra läge. Ja, det är ett jättebra läge till och med. Och då sätter Julia Schneider dit sitt andra mål för den här kvällen. Nej, det är inte Schneider utan... Bra 6-5 spel så här långt. Passning rakt över banan och skottet i mål. Tekningen här. Seitz. Provar den i mål? Ja, det visst, den sitter ju. Neubauerova mot Brändli. Neubauerova sätter den där i mål. Ljungblom. Ska hon sätta den här för Modo? Nej, det gör hon inte. Ljungblom gör inte heller hon mål, och då är det så att Brynäs går segrande.